Grattis. Tackar. Vilket ordning var det? Tionde. Tionde? Ja. Och detta var en? Ja. Detta var en? Ja, en kviga. Ja. Ja. Hon kom därifrån. Så kom hon. Det är ju en fin gata rätt fram där. Hon stannade där, vet du. Men jag borde inte skjuta där för jag tänkte hon kanske har kalvar. Sen tänkte jag, nu springer hon ju rätt in i drivet i alla fall. Men så vinklar hon. Jag fick se henne och så kom hon ut där. Så. Jaha. Skulle över åt det hållet? Det skulle du aldrig gjort. Nej. Två välriktade smällar, det hörde jag. Ja. Det första sitter där. Och det andra hade sitt i skogen. Nej, det sitter där också. Med. Man ringde sig på kusten och han dykt upp här nu. Varför en sida? Var inte det som en kusten då? Nej, det var en tolva. Och det var en nia som... Känns det bra? Ja, det känns bra. Ta bussan. Du har all rätt lite uppfylld. Han har ju inte med 20 taggar mer än den här 70 grad. Ja, det är ju förlåtligt att skjuta en sån. Det blir ju tjena hon för det. Han får lägga nu så jagar vi. Nej, det är inte. Jag har skjutit två skott på honom. Jag har skjutit två skott på honom. Men det är bilgåfröjare, det är ju det. Det är han, ser du. En sexdagar. Ja, den taggen är av. Piggen är av där, ser du. Jaha.